Hej, nu är det dags för ännu en hörna och vi befinner oss nere i Ystad och vi ska titta på Sveriges mest, inte Sveriges kanske, men i alla fall Ystads mest berömda hus, nämligen det som rasade ihop. Och nu ska vi leta upp Hälsans hus, sen ska vi ta ett par intervjuer där. Då befinner vi oss utanför Hälsans hus, det här berömda trevåningsdelen som rasade för, ja, när var det nu? Jag har bredvid mig på min sida här för att klara ut de saker och ting, Robert Dannevig. Ja. Ja, du uttalar så, eller? Ja, Dannevig. Dannevig, okej. Okay. Och du är konstruktör. Ja. Hur blev du inkopplad på det här? Alltså vi jobbar väldigt mycket åt Peab och raset skedde ju den natten till den 25 maj 2012. Ja. Det var en fredag. Måndag morgon ringde de om oss och frågade om vi ville ta oss an att ta reda på varför huset hade trillat. Och det gjorde vi med detsamma då. Och då när du kom hit, då såg det alltså ut på det här sättet. Det är inte ofta du ser en sån här. Nej, tack och lov. Ja, tack och lov. Vad är det på det här huset som vi... Här har vi trapphuset, det stod kvar. Trapphuset var intakt. Ja. Och så var det delen man ser bort, trevåningsdelen som hade rasat. Ja. Bakom trevåningsdelen är det en tvåvåningsdel. Ja. Ja. Och vissa delar av det hade dragits med i raset, men i princip var det intakt. Okej. Okay. Okej. Okay. Och den där vägen vi ser där, den stod kvar? Den stod kvar också, ja. Och då, vi kan ju titta lite på de här. Så det, du konstaterade ganska snart när du kom hit, kan jag tänka mig. Det var ju när du såg de här pelarna som låg här. Kan jag tänka mig att du... Alltså det var så att jag var här inte själv. Nej. Då först som var ute var min kollega. Och när han såg detta så tittade på ritningarna så ringde han mig. Och så sa han, det är tre våningar, VKR 100-100. Det kan väl inte hålla, sa han. Så sa han, det låter ju vägt. Och så fick vi ju allt material. Så vi konstaterade ju redan första dagen att de var underdimensionerade, de var feldimensionerade. Och vad ska jag säga, hade du tänkt på det om du hade kommit in när du var på plats som erfaren konstruktör? Alltså, vi har funderat på det och jag vet inte. Nej. Och vi har ju ställt oss frågan också om ingen här på bygget, för det är ju en välrenomerad smed, ingen här reagerar på det. Men där har vi hört lite rykte att det hade man gjort dem inte, men vi har inte kunnat, utan ingen reagerar på det. Nej. För de ser ju på bilden, så ser de ju som sagt ut som små tändstickor som ska bära ett våningsbetonghus. Det känns verkligen så. Men sen gick ju ni runt och tittade lite närmare. Ja. Eller det som haverikommissionen pratade en hel del om, det var ju det som hade hänt på arbetsplatsen, att man till och med, de var lite för höga de här pelarna. Alltså det var ju massor med småfel i det här, alltså att pelar förut inte gjorde enligt ritningar. Nej. Man kapar ner pelare. Raskopplingar saknas. Ja. Och vi tror att vertikala fogar är inte igjutna och sånt där. Va? Så att det är massor med liksom småfel som det är behäftat med. Men som ju inte har varit en orsak till raset. Va? Men som ju har medfört att det blev den här fullständiga kollapsen när det väl hände. Alltså jag kan tänka mig att du som konstruktör måste ju tänka, här sitter jag och räknar och ritar och så vidare, men vad händer på arbetsplatsen egentligen? Ja visst. Så det är en tankeställare för dig också nästan? Ja och jag föreslog till Per bara att ett enkelt sätt att komma till rätta med det här, sådana här problem, det är ju faktiskt att återinföra gamla tidens kontrollanter. Ja. Så att när man byggde upp huset igen så fick vi upptag att innan man gjort igen allting så åkte vi hit ner. Gick runt och tittade att alla mög fanns. Ja, det tog ju en kvart 20 minuter, men jag menar, men då säkerställer man det. Ja. Och inte bara genom en signatur. Nej. För det har du kanske sett i andra sammanhang att de där signaturerna kan man ta lite med en nypa salt. Ja. För det, även haverikommissionen är ju tveksam till, minst sagt. Ja.
när de tittar sen på handlingarna. Du, alltså det som jag tycker, det verkar som att haverikommissionen verkligen reagerar på det här tilltaget och kapar de här delarna på mitten. Och sen svetsa ihop dem och den här bilden som visar, ja, det visar ju inte någon särskilt bra svetsfråg överhuvudtaget. Och det var ju mera konstigheter med, bara om vi håller oss i pelarna. Till exempel de här plattorna ovanpå pelarna, vilken funktion har de? Ja, de kopplar ju pelaren till balken där uppe. Ja. Men där kommer man inte åt och svetsa, de ska ju överföra trycket också, ja, va? Ja. För det var ju inte föreskrivet någon speciell anläggning, utan man använde ju svetsarna för att föra över trycket. Ja. Men där svetsar man bara på två sidor. Ja. Och anledningen till det var att man kom inte till för att stämpeln stod i vägen. Så den skulle man ju svetsa när man tog bort stämpeln. Ja. Ja, men då skulle ju pelaren ta hela lasten om man tog bort stämpeln. Då skulle ju svetsen varit där. Så... Och risken att det glöms bort, ja, i det läget hade varit ganska tydligt. Det var flera intressanta, tycker jag. Ja, till att börja med, det blev väldigt mycket diskussion i haverikommissionens rapport om det här balkbytet. Ja. För det här, de här bilderna... ser vi ligger utläggda just nu. Och alltså från början var det ju tydligen tänkt att man skulle ha den här SVT-balken. Ja, alltså som... Starka och deras konstruktör har ju räknat på en SVT-balk och likadant huvudkonstruktören då konstruerar. Ja. Så alla ritningar är det ju ritat i SVT-balk. Men så valde man HPC-balken. Ja. Och det menar jag att, där håller jag inte riktigt med haverikommissionen faktiskt. Nej. För jag menar att det går precis lika bra med en HPC-balk. Ja. Och HPC-balken är ju ritad. Det finns ju ritningar på precis hur den ska monteras. Men uppenbarligen så har ju de ritningarna inte gått in i, man säger, hela ritningsunderlaget. Så att, brukar man använt här visar en SVT-balk, men de fungerar i princip. Okay. Alltså har samma funktion. Så det är ingen skillnad på samverkan mellan betong och så vidare, allt det där. Utan det är tydligen så är det här, ska vi säga, klenare och kräver mer stäm, uppenbarligen. Ja, den kräver mer stäm, för den bär inte förrän den är gjuten. Nej. För den här gjuts ju på, så att det blir så utanpå kommer det ut som en betongbalk, kan jag tänka mig. Ja, men sen tyckte jag att, nu ska vi se här, alltså nu har jag inte mina glasögon på mig, så jag ser ju ingenting. Här är bäst, jag sätter på mig lite ögon också, just det. Sen sa ju du som sagt att när det gällde, ska vi säga, hopfogningen mellan elementen till exempel, va? Så var ju det inte riktigt det som en konstruktör hade tänkt sig kanske. Nej. Och vad är det framförallt som vi... Alltså egentligen det jag menar då, tror jag, var på en bild lite längre fram. Okay. Där till exempel visar man ju att där skulle det suttit en dob som kopplar, det finns inte. För dubben, den håller kopplar ihop väggen upp och med väggen ovanför. Och sen är en dubb som håller ihop det. Och där ser du på den bilden, det har ju inte varit gjutet här. Nej. Den skulle ju varit i utan den tandade fogen. Och det är den vertikala fogen. Vertikala fogen, mellan bjälkarna. Ja. Och alltså sådana här improvisationer, det är ingen konstruktör som blir inblandad i sånt här. Nu vet jag inte riktigt vad man... Var det mer sådana här saker som du reagerade på? Ja, jag får titta här. Ja. Det är en lång lista som vi gjorde här. Ju. Ja. Det är ju, om du tittar här sen då, om du visar, så är det ju listan på som vi har hittat, va? Ja. Ritningar som inte stämmer överens vad gäller detaljutformning. För att, i och med att man använder ju Starkas, alltså betong, prefabtillverkarens, hans detaljer för att foga samman. Ja. Men Svekon som levererar EPC-balken hade ju gjort sina detaljer på hur det skulle utföras. Ja. Och vad jag förstått så följde man ju Starkas detaljer då, så visar en SVT-balk, va? Ja. Så att det har väl ingen betydelse, men det visar ju ändå på att man faktiskt inte hade koll på läget. Nej. Normalt vill man ju att ritningarna ska visa det som ska utföras. Det är ju normala. Och som sagt, orsaken till brottet är ju att det är pelarna i bottenvåningen är underdimensionerade. Och vi har konstaterat att tre pelar knäcktes. Ja. Sen att se vilka som är vilka, det var ju omöjligt i den här bröten. Ja. Se vilka barn det var i pelaren hade stått. Ja. Så att det var också sådana grejer som att jag ställde frågan, byggnadens stabilitet, vem hade räknat det?
Ja. Och det ville ingen kännas vid. Nej. För det ingen hade uppdrag att göra det. Men alltså, det var ju samordning emellan här. Ja. Det var ju inte bra. För det var ju tydligen tre konstruktörer som var inblandade, ja. Ja. Och ingen hade något samordningsansvar. Ja. Alltså ibland så, i alla fall vid totala entreprenader, så brukar man säga det att de här ritningarna, de växer ju fram efterhand. Ja, jag visste det så. Och var det så i det här fallet också? Det vet jag faktiskt inte. Nej, för det var väldigt långt märkte jag mellan att man ansökte om bygglov och bygglovet. Ja, innan man kom igång. Sju månader. Ja, det var det, stämmer. Ja. Men sen var det ju ett hektiskt samråd omedelbart. Ja, och sen var man igång, va? Sen var man igång. Så man hade väl hunnit rita på det. Men som sagt, på din lista i övrigt där, inom annat som... Ja, det står sådär, vertikal loop saknas och stabilitet, handlingarna de stämmer inte. HDF:en är inte kopplad till enligt ritningarna, va? Troligtvis så saknas kopplingarna, va? Sandwich, den är inte svetsad till svetsplåta, alltså... Det är en speciell balk som landar, va? Och det är en skarv som inte är utför enligt ritningar, saknas svets, va? Och en massa sådana smågrejer. Som ju faktiskt gör att man funderar på, om de här pelarna hade varit, inte blivit fel, så att huset inte hade rasat, då hade det stått ett hus med en massa felaktigheter. Och då ställer man sig frågan, hur många prefabhus står med sådana här fel? Ja, man kan ju undra. Och du har ju varit med några år i branschen. Ja. Känner du att det går åt fel håll? Ja. Ja. Och varför då, tror du? Alltså jag på den gamla goda tiden. Ja. När man ritade och så fick man gå ner till byggnadsnämnden med mössan vack åt i hand. Och så satt där en byggnadsinspektör och granskade ritningar. Så sa han, varför har du gjort så? Så säger man, jo, jag har gjort så för det och det. Och så boom, så stämplade de. Då hade man faktiskt en kontroll. Men nu, och sen är det ju tidspress och hela kört. Men det jag får säga med det här att Peab har ju tagit konsekvenserna av det här. För att de är mycket noggranna, för vi jobbar mycket ut. De är ju noggranna nu med samordning. Plus att de har ju infört som koncernbeslut att alla deras projekt ska tredjepartsgranskas. Så att, men tror du det har spridits i hela landet? Eller? Det vet jag faktiskt inte, men jag själv, han är alltså, de projekt som vi ritar ute på er, där är tredje part som granskar dem. Och jag är själv tredje part som granskar till ett par projekt, andra som vi inte är inblandade i. Och jag tror det är bra. Och det här vi kallar dimensioneringskontroll. Ja, de går igenom allting, passar ritningar, allting och kollar, va. Men det märkliga är ju att det här med dimensioneringskontroll, det är faktiskt ett obligatorium. Ja, ja. Men det har inte fungerat nej. Och sen så har vi ju fått det här med girokod också, som ju krånglar det till det. Ja, det gör det ju. Man ser nästan, jag har alltid slagits av det att girokoder och andra, alltså där handlar det verkligen om precision. Men sen så kommer man till verkligheten och då är det långt ifrån precision. Ja, visst. Så att det är verkligheten, då skulle satsa lite grann på kanske mer. Ja, och jag tror faktiskt det här med att alltså mer fysiska kontroller. Alltså så som man gjorde förr. Jag vet min far, det var han som startade firman. Alltså innan man gjuter så kollar man av. Det var ju först så att byggnadsinspektören skulle kolla bottenplattan innan den var armerad. Och godkänna innan man fick ut. Att man kollar av så att en utomstående som kollar av. För det är ju mänskligt att fela, va? Jag tror faktiskt att det är så här. Hade alla de här 40 omkommit, då kanske det blir förändringar i regelverket. Men nu kommer det här glömmas bort, tyvärr. Ja. Du säger det, va? Fast det är en läxa för många. Jag tror vi stannar där. Ja, okay. Stort tack! Tack ska du ha! Tack. Ja, då har vi gått in istället. Det var lite kyligt utanför. Jag sitter här med Henrik Hammar. Ifrån, nu, idag är du bygginspektör i Lund. Ja, det stämmer. Men du var däremot bygginspektör i Ystad. Var du det under den här perioden när raset inträffade, eller? Ja, det var det. Ja. Men vad jag förstår, det var inte ditt ärende direkt i det skedet? Nej, jag tog över det sen efter det hade rasat. Ja. I kontakten med haverikommissionen och Boverket och alla andra. Ja. Hur tänkte du när du hörde talas om det här? Ja, jag tyckte det lät helt otroligt att ett helt nybyggt hus kunde trilla samman. Var ni här och tittade hela kommunen? Jag hade semester när det hände, så jag bor i Malmö, så att jag var inte nere och tittade. Jag kom inte hit för någon vecka efter och tittade och så.
Du, jag tittar lite grann på turordningen i haverikommissionens rapport. Jag såg att bygglovet tog väldigt lång tid. Det tog 7 månader faktiskt, stämde det? Jag vet att detaljplanen däremot var försenad. Det var detaljplanen kanske som det var därför. Ja, ja. Ville man inte bygga bygglov innan detaljplanen hade vunnit laga kraft. För sen så kom det ju en bygganmälan direkt och ett samråd bara efter någon vecka. Innebar det att man hade hunnit göra koncessionsritningar och annat innan bygglovet till och med i det här fallet? Kommer du ihåg det? Nej, jag vet bara de kom in till samrådet så kom koncessionshandlingar och VVS och vänthandlingar in. Okej, de hade med sig allting. Hade ni hade inte på något sätt haft någon kontakt innan utan de dök upp med hela materialet till samrådet? Ja, precis. Det var bara att de hade bokat tiden som sa efter i samband med anmälan. Men och sen... konstruktören var inte med. Det brukar man inte vara numera. Nej. Det var entreprenören, byggherren och en kvalitetsansvarig som var med. Om din andra kollega där hade ställt tekniska frågor, hade de kunnat svara då? Det beror på hur detaljerade tekniska frågor det hade varit. Men jag tror inte de... hade kunnat dimensioner och... Nej. En gång i världen var det faktiskt så att konstruktörerna eller projektören skulle vara representerad då början på 90-talet när reformen kom. Men det tog man bort sen, tyvärr. För det hade ju varit värdefullt i det här fallet kanske. I ett projekt efter som vi hade efter ett större projekt här, just där var ju konstruktören med på samrådet. Ja. Just eftersom det var samma sak där det var uppdelat på mer än en konstruktör och då ville vi ha med samordnande konstruktör. Fattade man det redan från början att det här var en sån uppdelning i det här projektet som det var? Nej, vi uppfattade inte det i alla fall. Nej. Jag uppfattade inte det. Hade ni flera möten med dem eller var det det här första mötet? Nej, det var bara samrådsmötet. Ja. Och sen efter raset så var vi här ute betydligt mer. Det kan jag tänka mig. Då var vi med på byggmötena. Ja, det var det. Ja. Och hade formell arbetsplatsbesök också eller? Nej, det var vi var med på byggmötena så följde vi med på ronderingen runt för att bara se hur det hade. Och sen hade vi slutsamråd heter det ju inte då, men vi var här inför slutbeviset. Om man hade önskat att bygglovsstiftningen hade varit på ett annat sätt, hade ni varit med första gången också då tror jag? Eller kände du andra gången att det hade varit värdefullt om lagstiftningen hade varit sån att det varit praxis mer eller mindre att vara med? Det är mer som det är idag så att säga. Jag tror att det faktum att vi är med ute har skärpt upp det lite grann faktiskt. Att det blir lite mer... Hur ofta är man ute på den här typen av projekt? Ungefär i den här storleksordningen? Jag kan ju bara jämföra med badhuset som vi har här i Byrån och Ystad. Där innan jag slutade så hade vi i alla fall haft 3 möten. Ja, bra. Och det var så att de hade nått till tät byggnad. Så hade vi 3 arbetsplatsbesök under tiden. Tror du att det här raset har fått någon effekt i kommunen här nu runt omkring? Det tror jag. Det är mycket som diskuteras bland inspektörerna i alla fall. Hur man ska komma åt problemet med egenkontroller så att de verkligen fylls i. Haverikommissionen är ju lite tveksamma till att den här egenkontrollen egentligen hade fungerat. Någonting har ju brustit med tanke på vad som hände. Frågan är om man har sett en sån form av pappersprodukt och inte som det jämtmedlen kanske kan vara. Ja, men alltså jag brukar fundera lite grann på hur skulle man egentligen kunna förändra lagstiftningen så att till exempel ett sånt här fall inte skulle inträffa? Dels tror jag ett problem är att i vissa fall att det är byggherren som har det ensamma ansvaret för alla delar av lagen oavsett entreprenadform. För jag menar i avtalsdelen så är det betydligt mer uppstapelt vem som har ansvar för var om man tänker på AFA och så här. Men i lagstiftningen så är det bara en oavsett utformning på
Och det är lite absurt många gånger, för den här byggherren vet nästan inte någonting om själva byggprocessen sen. Nej, det är ju lite olika beroende på vad det är för typ av bygge. Ja. Men risken är ju att byggherren är den som vet minst, men har störst ansvar. Och så här nu då, när du vet vad som hände här, hur, om du kunde backa tillbaks tiden, vad tror du att ni skulle kunna ha gjort mer? Alltså det har man ju tänkt på, det tror jag alla i projektet har tänkt på, men det finns ju där att man skulle kunna ha begärt in en tredjepartsgranskning av konstruktionen, men å andra sidan är det en så vanlig konstruktionstyp så att här finns det väl liksom ingen anledning att göra en sån specialgranskning. Har ni diskuterat det här med att man delar upp startbeskedet till flera startbesked så att man tar lite mer etappvis? När stommen till exempel inför vissa skeden så har man ett nytt startbesked med. Ja, men det har man gjort i vissa fall och gör vi i vissa fall just när det är totalentreprenad och man har inte riktigt allting klart innan man vill börja. Och då brukar man ta grunden och kanske stommen och så. Hur fungerar det då, tycker du, när man gör så? Det fungerar rätt bra, men man måste ju, KA måste ju vara med på att dela upp sin kontrollplan också, för det kan bli svårt att sy ihop det i slutet annars. Ja, det måste KA och bygginspektör måste samarbeta, helt klart. Och så måste man ha lyckats få någon tydlig uppdelning, så man verkligen, vad menar ni med etapp 1, alltså vad är det som ingår, så inte råder någon tveksamheter om vad man får och inte får göra. Tror du att byggnadsnämnderna har resurser idag och börjar jobba på det sättet lite mer konsekvent? Ja, det är svårt att svara på. Det är så olika mellan kommun till kommun, alltså det hur många anställda man har och vilken kompetens man sitter. För det jag tänker på, om jag skulle vara i din situation och ha ett möte så här och sen kommer upp någon med en packe ritningar här i konstruktionen. Alltså, vi sitter här en timme. Vad kan jag göra för nytta egentligen? Nej, vi kontrollerar egentligen bara att det är projekterat. Sen får ju projektören ta sitt ansvar för att det är rätt projekterat. Och att de har enligt egenkontrollen har följt alla punkter. Men alltså teoretiskt, nu är jag lite kritisk mot till och med PBL-systemet, men teoretiskt så skulle man kunna skicka in en lapp där man skriver vi har projekterat och vi kommer att kontrollera och sen en anteckning. Nästan. Om jag inte minns fel så i propositionen till nya lagen så står det egentligen krav på systemhandlingar för startbesked. Så kan man säga samtidigt som man spesar exempel på när man borde vänta med startbeskedet. Och alltså det är lite dubbeltydigt i förarbetet tycker jag, för att det är egentligen så här att systemhandlare står det definitivt, men ska man följa det här andra exemplet då förutsätter ju det faktiskt någon form av handlingar. Det, jag kan inte tänka mig på något annat sätt. Kock. Ja. Så att jag skulle önska att Boverket faktiskt lärde sig av det här och var tydligare med att ska byggnadsnämnderna göra någon nytta, då behöver man ju faktiskt se och kunna bedöma handlingarna. Nej, jag tror ju faktiskt att om Boverket tog fram riktlinjer för kontrollplan och dess utformning, det hade underlättat arbetet och likriktat det lite grann. Det finns ju många andra delar av lagen där det är, om man tar ett OVK-protokoll till exempel, de ser nästan alltid likadana ut när de kommer in. Och det är trots att det är hur många entreprenörer som helst, men där har man, tror jag så är det branschen själv som har styrt upp det, men där är det alltid lätt att se vad som gäller. De kontrollplaner som kommer in idag, de ser precis olika ut allihopa? Eller? Ja, de kan variera en hel del i utformning. Och ser du mycket av den här typen att man egentligen bara hänvisar till entreprenörens egen kontroll? Det är merparten av kontrollplanerna som har de punkterna. Samtidigt som haverikommissionen och nästan alla vi pratar med ifrågasätter lite grann entreprenörernas egen kontroll, förtroendet för den så att säga. De är tyvärr inte lika, PBLs kontroll är inte alls lika inarbetad som deras egna. Nej. Alltså de är enligt ISO-standarder och så. Man tar hårdare på sin egen kvalitetssäkring så att säga än vad man tar på lagstiftaren, kan man tycka i vissa fall i alla fall. Ja, det verkar så. Vi slåss ju mot det här i våra kurser om kontrollplaner, måste jag säga. Att få partner att inse att det här är två olika saker.
Och att KOA egentligen inte har så mycket att göra med den som är avtalad mellan parterna, så att säga, den är egen kontroll. Mm. Utan det borde vara besiktningsmannens sak där i så fall, om någon ska titta på det. Mm. Jaha, du sa att badhuset och projekt som följde, där var det lite annorlunda metodik från er sida. Mm. Kommer man fortsätta så? Ja, det får jag hoppas. Ja. Vad innebär det lite mer konkret då? Nej, det är bara alltså just i större projekt att man just tänker på att just noggrannare in i själva organisationen. Alltså hur är arbetet fördelat med projekteringen och med själva byggandet. Och just vid totalentreprenader där man då kan ha det väldigt... Det är väldigt rörigt, ska jag säga. Det blir lätt rörigt i alla fall. Ja, det är ju det. Mm. Ja. Så att... Men det vet jag, vi pratade mycket om efteråt hur vi skulle styra upp det och hur man ska tänka just kring det här med dimensioneringskontrollen. Alltså, när ska man lyfta det så långt som man till och med tar det utanför organisationen? För det har man ju också möjlighet att man tar tredjepartsgranskning. Ja. Men då ska det också vara någon exceptionell konstruktion, kan man tycka. Att, det kan man ju tycka. Alltså det allra viktigaste är kanske att det är någon annan som tittar än den som har gjort. Annars så blir det ganska fånigt att den som har gjort det och tittar på att han har gjort som han skulle ha gjort, och det blir fel även i den kontrollen, kan ja, jag tänka. Precis. Ja. Men det här, hur känner du i Ystad och i Lund nu då, som du verkar i, är med överhuvudtaget konstruktionskompetensen på byggnadsnämnderna? Ja, alltså vi är ju inte konstruktörer, utan det är ju bara en övergripande kontroll, så man ser att det är färdigprojekterat. Vi går ju aldrig in i beräkningar eller detaljstuderar, utan det är mest ses så att det inte ser allt för komplicerat ut, och skulle det vara det så får man ju i så fall ställa frågor kring det på samrådet. Mm. Att man får ställa frågor, hur har ni tänkt här? Jättebra. Jag tror vi ägnar oss åt att dricka kaffe och avbryter här, och hoppas inte att vi ska behöva komma ner något motsvarande här nu längre fram. Precis. Utan att det är sista gången. Mm. Du ska tack. Ja. Tack så väl. Då har vi återgått till soffan igen, och nu sitter jag här med Carl Johan Johansson, SP. Ja. Tjusigt namn. Ja, kan man säga. Ja, kort säga. Och koncist. Ja. Hör du, hur har din relation varit till det här projektet som vi har som tema idag? Jag utredde det. Ja. Alltså raset då. Ja, just i Ystad, det. På uppdrag av haverikommissionen. Och det här var ju intressant så tillvida att det var första gången som haverikommissionen gick in och gjorde en utredning inom byggområdet. Det hade man aldrig gjort förut. Tydligen något undertak eller något sånt där. Man men alltså på långt men tillbaka, inte... men alltså ett riktigt ras av en hel byggnad hade man aldrig tittat på förut. Va? Så tillvida var det ju väldigt intressant. Och du jobbar ju annars på SP. Jag jobbar på SP. Ja. Och vad gör du där normalt? Alltså, om du frågar vad jag gör nu, va, så är det inte mycket. Men alltså på den tiden så var jag, alltså man går lite, så var jag chef för den byggnadstekniska avdelningen på SP. Ja, ja. Och när det här inträffade var jag så kallad senior advisor, va, som tog det lite lugnt och ägnade mig åt det jag tyckte var skojigt. Va. När hörde du talas om det här raset? Var det på en gång eller? Det var väldigt kort efter att det hade inträffat, eftersom det var ju på nyheterna, va. Men det dröjde ju ett bra tag innan haverikommissionen tog tag i detta. Mm. Och sen dröjde det ytterligare då ett tag innan vi fick uppdraget. Mm. Så att det hade gått lång tid. Så vi fanns ju aldrig på plats där när raset hade skett. Vad tänkte du när du såg raset? Blev du jätteförvånad eller? Alltså otroligt förvånad. Ja, Därför att det här var ju en betongkonstruktion i stor utsträckning. Va? Och min erfarenhet från alla de utredningar jag gjort av takras var jag betong förekommer inte i de sammanhangen. Betongrasar inte. Men själva konstruktionen, är den speciellt ovanlig i det här fallet? Nej, för att det är en kombination av stålbärningar och betongelement. Det skulle jag inte vilja säga alls, utan det är väl en ganska vanlig konstruktion det här. Va? Ja. Så att, visst var det helt alltså, otroligt att tänka sig att något som skulle kunna inträffa. Ja. Alltså om det är en väldigt, om vi säger en standardlösning, innebär det, tror jag, att man inte tar det lika mycket på allvar som om det hade varit en mer komplicerad konstruktion? Kan kanske vara så. Ja. Kan kanske vara så.
Vad ska jag säga? Jag har ju läst in rapport, eller haverikommissionens rapport. Mm. Och man blir ju lite beklämd, skulle jag nästan vilja säga, när man läser den. Mm. För det här är väl första gången som man riktigt dokumenterar hur egentligen en sån här arbetsplatsorganisation kan se ut och hur de fungerar i praktiken. Mm. Alltså det var ju 3 konstruktörer som var inblandade. Mm. Och det märkliga som jag fattade, det var ju att alltså man hade ju inte mycket samband med varandra, de här 3 konstruktörerna. Hur är det vanligt, tror du, på typ totala entreprenader att det är så här? Jag kan tänka mig att det är ganska vanligt. Ja. Och till exempel, vi hörde Robert där förut som sa att till exempel stabiliteten, det var ingen som hade ansvar för att kolla stabiliteten. Det tror jag i det här sammanhanget hängde samman med att man, alltså något slags erfarenhetsmässigt, så är stabiliteten inget problem i betongkonstruktioner. Alltså det är inget som man behöver. Nej. För att i efterhand så gjordes ju en sån beräkning, va? Och alltså det är ju inte liksom huvudprioriteten. Nej. När det gäller den typen av konstruktioner. Du, om vi tar huvudorsaken till att det rasade, det vill säga de här underdimensionerade pelarna. Hur gick det till när det kunde bli så? Ja, så vitt vi förstår, och det är ju i princip bekräftat av konstruktören då, att man gjorde ett fel när man i CAD-programmet, alltså typen klistra eller kopiera, klistra in. Mm. Alltså man hade dimensionerat på något sätt, det finns inte dokumenterat. Hur dimensioneringen gick till, det finns inte dokumenterat på papper. Men man kan föreställa sig att man hade då tagit fram, det fanns på ritbordet 2 stycken pelare, en klenare och en grövre. Mm. Så skulle man kopiera in då den här grövre på sina platser och av misstag tog man fel. Den klenare. Ja, så enkelt är det alltså. Så enkelt är, och det har varit vår teori, och det är ingen som har så att säga motsatt uppfattning om det. Va? Nej, och det är så här det konstrueras idag. Ja, i väldigt stor utsträckning är det så. Och då kan man kan då fundera på hur säkerställer man, hur gör man en dimensioneringskontroll när förutsättningarna är såna. För det skulle ha varit en dimensioneringskontroll. Det fanns någon signatur för det också? Det fanns mycket signaturer som antydde att det hade skett. Men man kan fråga sig hur kan en dimensioneringskontroll gå till när man går tillväga, när man projekterar på det sättet? Hur borde den gå till då? Alltså jag menar ju att man bör dokumentera att när man jobbar med datorprogram att man då åtminstone har då tecknat ner alltså vilka förutsättningarna var, vilka lastförutsättningar. Mm. Resultatet det finns i form av någon, alltså att det kommer ut någon ritning eller det kommer ut några siffror på någonting, va. Men och att man sammanställer detta på något sätt. Va? Så att man i efterhand då kan gå in och titta på det pappret. Och sedan då jämföra med vad står det på ritningen. Mm. Mm. Åtminstone någonting sånt. Men det, i det här fallet det brukar gå bra. Ja. Och jag kan tänka mig då att det blir lite mindre noggrann kontroll av att det funkar. Vad beror det på egentligen, tror du? Nej, alltså det kan ju vara så illa så att det inte har skett någon kontroll. Alltså, det är ju det som ligger lite runt hörnet här, va? Alltså, när man pratar med folk här så antyds det ju, fast det är ju ingen som vill säga det inför kameran, va? Att här har inte skett någon kontroll överhuvudtaget, utan här bara skrivits en signatur. Vilket ju är brottsligt. Ja. Det är ju osant intygande. Ja. Men då bör det väl förekomma en hel del brottslighet på våra byggarbetsplatser. Ja, det är ju så. Egentligen är det ju det. Ja. Och det borde kanske lagföras, bara för att statuera ett exempel. Ja. Alltså haverikommissionen håller ju inte på med sånt. Nej. Utan de bara konstaterar hur det är. Men när vi ändå är inne och pratar här nu är det ju projekteringens egen kontroll vi pratar om. Ja. Och alltså jag tolkar det som att det finns risk för att den i de flesta fall egentligen är lite för dålig. Jag tror det. Ja. Men jag tror också att just de här händelserna, takrasen 2009-2010, de här allvarliga där det fallen i Älandsfjärden och i Kista, där människor omkom,
och där människor ställdes till ansvar. Lite orättfärdigt tycker jag. Allt det och inklusive så har gjort att det har blivit en diskussion inom konsultkåren. Alltså folk är helt enkelt rädda att hamna i den situationen. Va? Mm. Så där tror jag att det kan komma att bli en självsanering. Va? Att alltså jag som ung konstruktör kommer in där och får ett sånt här och känner att jag kanske inte har hela kompetensen här. Va? Och då vill man ha i ryggen någon som kan kontrollera det jag har gjort. Va? Så att jag tror alltså av de diskussioner jag har hört va? Att det är ett slags bättring på väg. Va? Han, Robert Danevig, han säger ju att hans uppfattning efter att ha varit med väldigt länge i branschen är att det går lite åt fel håll med kompetensen. Eller är det kompetensen eller är det nya metoderna tror du som gör det? Hur känner du själv? Blir konstruktionerna säkrare och säkrare eller tvärtom? Eller är det som... Ja, nej, alltså han vet säkert det bättre än jag när det gäller kompetens. Jag vill inte uttala mig om det, för jag är inte bombsäker på. Va? Nej. Utan jag tror väl problemet är väl snarare då det här att det så att säga alltså det är en ny praxis då hur man går tillväga och kontroll ingår inte där. Nej. Alltså jag hör då alltså jag vet ungefär hur det gick till på konsultbyråerna förut eller där man då hade den unge konstruktören då gjorde sitt arbete, gick in till den erfarne, la fram ritningen och den här erfarne, han hade sån erfarenhet han kunde säga, nej du, den där balken det är något, den får du räkna om va? Titta på va? Den kontrollen förekommer. Och när jag talar med alltså, nyanställda hos mig själv då här så beskriver de ju en helt annan verklighet där man jobbar väldigt mycket själv och utan att någon på kontoret gör någon kontroll av det alltså man håller på med. Det märkliga är ju att det här är ju ett krav, det är ett bindande krav att det ska göras i EKS. Ja. Och ändå görs det inte. Nej. Vad kan det bero på? Att det inte har lyfts fram tillräckligt. Ja. Alltså det är ju inte, alltså läser man texten i EKS så den är ju jättetydlig tycker jag. Va? Ja. Och det är ju en del av de synpunkter vi har va? På vad Boverket skulle kunna göra här. Mm. Det är ju att lyfta fram detta. Alltså, men man kan tycka att konstruktörer borde kunna sin EKS. Ja, det kan man tycka. Va? Men jag är inte alls säker på att de kan i alla delar. Alltså nej, EKS är ju ett hiskeligt dokument. Ja, men det här ligger ju inledningsvis så att säga. Man behöver ju inte komma in i jurykoderna för att läsa det. Det är sant. Vad ska jag säga? Det här vi pratade om egenkontroll. Vi pratade om egenkontrollen i projekteringen. Mm. I det här fallet så var ju haverikommissionens rapport är ju lite tveksam till egenkontrollen även i utförande ledet i det här fallet. Ja, den är alltså non-existent. Ja. Alltså alltså för det första så är det mycket hänvisning då till företagens kvalitetssystem och att man har då kvalitetssystem som antingen är på väg att bli certifierade eller är certifierade. Va? Det finns ju inget tecken på att de är i funktion. För ett fungerande kvalitetssystem, det genererar ju avvikelserapporter. Här kan vi konstatera en väldig massa avvikelser. Va? Inte en enda finns dokumenterad. Så det tycker vi är ett väldigt tydligt tecken på det. Va? Så det var ju så att det här utredningsarbetet, det gjorde jag tillsammans med en kollega vars specialitet är just kvalitetssystem. Och där han då kunde göra jämförelse med hur det här fungerar i den verkstadsindustrin. Där man ju då använder kvalitetssystemet som ett hjälp. Det är en förutsättning för att man ska överleva på marknaden. Va? Där de här protokollen, de ligger nere hos den som gör jobbet. De är tummade och skitiga så man kan knappt läsa dem. Inom bygg, om det förekommer, när det förekommer. Då finns protokollen uppe hos någon arbetsledare som fyller i de här utan att ha sett någonting. Va? Det här är ju ingen som vill säga inför kameran. Men alltså efter att ha lyssnat på alla människor så det är flera som säger att så är det. Va? Så det är ett totalt ihåligt system. Varför är man angelägen om att bli certifierad? Eller få ett certifierat? Nej, men jag tror helt enkelt... Alltså, det kan säkert finnas någon alltså, verklig ambition
att förbättra sin verksamhet genom att då tillämpa ett kvalitetssystem på ett systematiskt sätt. Men sen kan jag också tänka mig att man genom att skylta med det då ska kunna ta vissa genvägar då. Att då är det bara att hänvisa till och så behöver man inte bekymra sig om någonting mer. Tror att det är samma sak, egenkontrollen i utförandeledet, det är ju sprunget egentligen ur kvalitetssystemen det också. Mm. För att det där ligger ju egenkontroll som en del i en kvalitetssäkring. Mm. Men sen har det blivit något annat idag, att byggherrarna liksom handlar upp aktörerna och de ska redovisa sitt kvalitetssystem. Ja, så var det i det här fallet. Ja. Ja. Men har du någon erfarenhet av att byggherrarna sen på något sätt följer upp de här kvalitetssystemen? Det är ju helt uppenbart att så har inte skett. För det ser vi ju i det här alltså avtalet då mellan byggherren och entreprenören. Att det finns då tydligt angivet då att det ska vara ett kvalitetssystem enligt ISO 9000. Och det finns inget, och det är ingen som har sagt någonting om att byggherren sen har på något sätt säkerställt att det är på det sättet. Va? För hade de gjort den minsta antydan, då hade de inte skrapa mycket för att inse att det här är totalt ihåligt. Va? Nej. För att vi brukar få samma svar när vi ställer frågor rent allmänt. Det verkar vara en ganska... Ja. Och alltså egenkontrollen som sagt. Alltså, tyvärr måste jag säga att det finns ganska liten tillit till egenkontrollen på utförande. Ja. Och ändå så att säga när man tar upp de här samhällets kontrollsystem i form av byggnadsnämndens tekniska samråd och kontrollplanen. Alltså då hänvisar man bara till det systemet. Ja. Och sen KAs roll i många fall blir uppenbarligen bara att titta på att finns signaturerna, ja då är det bra. Ja. Men kan man kalla det ett kontrollsystem egentligen? Nej. Förstås inte. Du har ju varit i lite andra länder också och sett hur det fungerar i Tyskland, menar, Amerika. Och... Ja, särskilt då Kalifornien, ja. Där jag då har en systerdotter som är byggare och har kunnat se vad hon utsänds för då från alltså stad, i det här fallet är det staden Berkeley och där är det för det första är det otroligt detaljerade handlingar som måste lämnas in då till deras byggnadsnämnd och som granskas och stämplas och är det inte och där man får intrycket att det finns en kompetens att göra de granskningarna och där är ju huvudfokus på brand och på jordbävningssäkerhet. Så det är lite annorlunda förutsättningar på det sättet. Och sedan kommer alltså inspektörer ut och granskar att det då utförs enligt handlingar. Och just min systerdotter då råkade ut för att en byggnadsinspektör upptäckte att spikavståndet var för glest. Ja, så finns det. Ja. Alltså på den nivån är kontrollen. Ja. Så hon fick slå in några extra spikar. Det är lite som förr i tiden här nästan. Jag skulle säga att det är lite åt det hållet, men alltså ännu värre det är alltså. Och som sagt, vad det är ju förstås då jordbävningsrisken då som säkert gör att det är på det sättet. För det är olika i olika delar av USA. Alltså det är mer liksom släpphänt då på andra ställen i USA. Va? Det är ju frihetens land egentligen då. Så man blir lite förvånad. Man skulle ju tro att det är upp till byggherrarna där också och ta ansvaret själva. Men man kan ju gå till Tyskland. Om vi tittar på dimensioneringssidan, då har man ju ett system med en prüfstatiker. Alltså där är det en oberoende person som granskar dina beräkningar. Det är ju helt genomfört av varit så sedan lång tid tillbaka. Alltså om vi nu skulle vilja att, frågan är, vill samhället egentligen att det här ska kontrolleras ur samhällssynpunkt? Eller vad är din uppfattning idag egentligen? Ska det vara bara en administrativ formalitet det här? Eller finns det en ambition verkligen att man har insyn i själva byggandet, tror du, idag? Nej, det verkar som att man är livrädd för att saker och ting ska kosta någonting mer. Va? Utan man är så fokuserad på att bygga mer bostäder. Ja. Får inte finnas några hinder. Inte göra så att det krånglar till det. Men du, Robert, han pratar ju på filmen här nu om att alltså han undrar ju hur är det med alla andra hus som inte rasar. Är de också fulla av fel, kan man tänka sig? Ja. Det är ju min erfarenhet. Det är det, ja. Och jag kan ta ett exempel som ligger långt tillbaka i tiden. Det är ju intressant. Ja. Alltså, det är inte säkert att det har blivit... sämre. Nej. Utan det här var då i Valhallabadet i Göteborg. En ny del där, 50 meters bassäng.
där helt plötsligt uppstod kraftig sprickbildning i de här balkarna. Alltså, så att det lät när de sprack och balkarna hängde ner. Vi fick uppdrag att utreda detta och det var igen helt uppenbart vad man hade gjort uttag i balkändarna som absolut inte får göras. Alltså det, alla vet som har lite kunskap att så gör man inte, va. Men så det var i och för sig, jag inte behöver gå längre i det, va, men vi gjorde en noggrann utredning av hela bygget och dokumenterade alla fel. Det fanns mängder av fel. Helt otroligt mycket fel, va. Men alltså små fel som ju inte hade någonting med själva det här, den primära skadan, men det visade då hur mycket fel som det finns i en byggnad och som i det här fallet så hade det funnits, man kallar en dagkontrollant som dag efter dag gick och kollade bygget. Och det intressanta var att han hade dokumenterat, han var väldigt noga, dokumenterade med bilder, allting, och felen fanns dokumenterade, men han hade inte förstått innebörden av dem. Så att, och detta, alltså det finns många fler sådana exempel som jag kan dra. Går man in, får ett sånt här skadefall, tittar närmare, så hittar man inte bara det som har lett till det här katastrofala, utan man hittar mängder av andra fel. Va? Men kan det vara så att vi har fokuserat lite för mycket på andra egenskapskrav under senare år? Energi, tillgänglighet, fukt och så vidare, ventilation. Och sen har vi tagit det här med säkerhet som en självklarhet. Ja, alltså det tycker jag ju att det har skett en väldig kantring där, va? Ja. Till just sådana energi och fukt, va? Som är självklart är viktiga. Ja. Och alltså ett mindre fokus på det som har med stabiliteten, bärförmågan att göra. Va? Men ändå måste man ju säga att det här handlar ju om liv. Och risker för liv faktiskt. Alltså det är helt otroligt alltså att här inte skedde. Det kunde, varför skedde det? Ja. Det kunde, raset borde på något sätt ha skett sekunderna efter att man tog bort stämpeln. Ja. Alltså, de hade änglavakt, de här gubbarna som gick och tog bort stämpeln. Ja. För att sen skedde ju raset bara några timmar efteråt. Ja. Och alla de här snörasen som skedde då 2009, finns ju vittnesmål efter vittnesmål om hur man liksom med nöd och näppe klarade sig undan. Till exempel Boråshallen, där det var ett gäng killar som var inne och spelade fotboll och det knakade någonstans bort där ett hörn och tränade sinnesnärvaro och utrymma. Och ungarna ut först, han sist, när han står i dörröppningen så rasar hela byggnaden, så han av lufttrycket så skjuts han ut ur lokalen. Åh, sjutton. Uddevalla där det var så när det här ridhuset rasade, halva ridhuset rasade, då lär ju ungarna hållit på och rider i andra delen av det här ridhuset. Ja. Du har ju varit ute och tittat på många av de här takrasen. Just det raset utredde vi ju också i detalj. Ja, ja. Och där var det ju så att det var ju hästarna som räddade flickorna. Alltså balkarna föll ner, hästen omkom och flickorna klarade sig. Ser du det? Ja. Men alltså frågan är, det känns ju, man får ju nästan en känsla av att det är en tidsfråga innan det kommer att hända någonting. Ja, så tycker jag att det är faktiskt. Ja. Och alltså jag är så rädd för att genom att det inte blir några som dog heller så kommer man glömma bort det här husraset också. Ja, det är säkert så. Vi verkar vara funtade så, vi människor. Ja. Alltså nu, jag känner mig faktiskt lite tveksam till att den nuvarande regeringen heller har det här på dagordningen eller förstår de här frågorna heller. För det kommer inga signaler alls om att man ens en gång funderar i och skärpa upp reglerna på något sätt. Nej, därför att ansvarig minister har ju uttalat sig om nya PBL och han har ju också då gått i svaromål när det gäller de här fyra professorerna som har då gått ut med artiklar och velat få bättring. Och han, Attefall hävdar ju då att nej, med nya PBL så löser vi allting, va? Punkt slut. Ja. Och det, jag kommer ihåg även efter takrasen, då kom ju Boverket med en rapport där man också föreslog ett antal förändringar i PBL och det hände ju ingenting alls. Nej. Men ska man vara så krass att måste det hända någonting så att ett stort antal människor dör först innan det verkligen blir? Jag tror att det är faktiskt så. Det är först då som det blir riktig fart på det här. Va? Ja, alltså det låter inte så kul faktiskt, måste jag säga. Ja, jag tror egentligen att är det något mer du vill tillägga gärna, en sån här erfarenhet från det här takraset som du känner att alla borde dra?
Våra slutsatser då, eller det är ju haverikommissionens slutsatser, då, det skjuter in sig då på tydligare då anvisningar när det gäller den kontrollansvarige. Mm. Alltså, och tydligare beskrivet också att dimensioneringen ska kontrolleras och den ska vara dokumenterad. Och sen föreslår vi också att man tillsätter, ska vi säga, en slags haverikommission för byggandet. Och det senare har vi ju sett då att det har ju gått in någonting från någon skrivelse från Boverket till regeringen om det, va. Och så får vi ju se om det blir verklighet. För i så fall så blir väl du ordförande i den expertgruppen, kan man tänka sig. Det skulle vara mycket trevligt, men jag tror inte att det blir så. Jag tror inte det. Det tror faktiskt jag. Du ska ha stort tack. Ja, tack själv.